Jag har min mobil, jag har, alltså det är inga hörlurar, men jag har den här för till nog grönsdagen då. Hej, och nu kommer min söta lilla syster. Ser du? Ja. Och hon gillar att leka med. Och här är hon. Ja. Titta vad hon har gjort. Ja. Och hon är 1 år. Hon fyllde år för några år sedan. Och det är faktiskt jättebra. För snart blir hon 2 år. Och vi har längtat jättemycket och jättelänge. Och jag har ju satt där jättemånga timmar. Som hon sitter så här. Nova, inte stå! Nova! Aj, aj! Nej, Nova! Nej! Sätt på den igen. Sätt på den igen. Kan Nova få sina slutar? Ja, det där kan hon inte ens vuxna. Ja. Så. Och där är ju en liten ära till er idag. Jag har ju plockat väldigt mycket på min iPad. Och det är ju jätteroligt. Och blogga på min skärm, tänkte jag säga, på min mobil. Och den är gjord av trä, tror jag. Nej, den är alltså, ska det gå med mitt naglack? Nej, hon kom igen. Ja, i alla fall. Och nu ska jag titta på alla kommentarer. Hon vill nog att vi synas lite här. Ja. Okej, du ska få. Här är Nova. Hon gillar mina gardiner. Förlåt, men hon har inte tagit på sig. Och jag står här med fötterna. Trött. Okej, nu ska jag titta på alla era kommentarer. Som ni har skrivit. Lena undrar om jag kan göra en slime-video. Fråga Lena det. Nej, du. Den kan man leva på. Ja. Nej, inte ta den igen. Aj, aj. Aj, aj. Sorry. Aj, aj. Så undrar Lena.
Okej, okay, jag tar igen det. Okej. Okay. Så. Jocke och Jonna undrar om jag kan göra en tårta på video. Det kan jag gärna göra. Vad snälla. Det där är mina stora sista. Nej, jag tar den nu. Okej, nu tar jag faktiskt. Så. Med Fiola och de andra undrar om jag kan göra en video där jag spelar. Jag något annat. Det kan jag gärna göra. Det var alla kommentarer. De var jättesnälla att få se om. Och snart. Oh, jag måste spela på den här. Och på den. Oh. Hon är här uppe. Och okay. Mina slimes är den här för tål. Den här är gummi. Mick. Jag har inte haft den på burken. Ja. Vad gör du, Alex? Alex, vad gör du? Okej, han vill inte. Vad är det här? Just det. Nu kan jag få se den här. Den här fick jag. Så har jag den här. Som jag och min katt har lyckat i. Så den här. Men så titta vad fin. Där ute. Det där är vårt träd. Vårt andra träd. Alltså vi har så många träd här. Och snart ska jag också vara över. Åh herregud vad jag zoomar in. Nej. Och jag har ju sett fram på det här och det där. Oh. Wow. Ja. Och det där är jättebra att ja, det där är mitt badrum. Jag ska inte gå på toaletten. Ska vi bara fortsätta. Ja, jag gör så här. Klippar och borstar tänderna. Så jag lite här. Okej, nu ska jag göra något. Tittar jag i näsan eller inte? Inte. Och en oäkta.
Alltså Alex, på riktigt, vad gör du? Ja, han är så där då. Alltså, ah, ja. Nu går jag till nästa. Nej. Så nu är supersnälla och tyvärr nu måste jag avsluta den här videon, men tack för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas ni tyckte att den var bra. Och så ses vi i nästa video, så hej då!